Set. Då är vi igång. Mycket snabb start av Alex Boras-Cantons. Längst ut även Isak Andersson har börjat bra. Isak Andersson är nog i ledning, men Oskar Edlund är precis med i kampen om första som också snart går med i slutet. Offensiv start av Uppsalas Isak Andersson som slås tillsammans med de två spanjorerna. Men visst är det Uppsala ledning in på upploppet. Får se om Täbys Oskar Edlund orkar komma. Nu har också Evander Machava tagit över ledningen. Edlund kommer starkt tillbaka. Evander Machava före Oskar Edlund 50-63. Ja, då är det precis i trakterna av